linjen i blått och det är Rickard i vitt som ställs på delta här uppe. Sätter fart i sidled. Åh, men vad gör du med? Oj! Missförstånd mellan gladiatorerna. Rickard har 5 poäng direkt, Jesper. Precis det där svaret du ville ha. Jajamensan, full fart från början. Får gladiatorerna gå ihop, kroka i varandra och så fick han en chans, Rickard. Daniel har ännu inga poäng. Ställs mot Ymer här uppe. På väg förbi och så stänger Ymer till. Ja, precis på håret där. Ganska bra försök av Daniel. Halva tiden kvar för de här killarna. Det är Rickard som har 5-0 så här långt. Ja, jag tycker man ska rycka lite mer i armarna faktiskt på gladiatorerna. Gladiatorerna där och knuffar. Ryck, dra lite grann. Rickard som leder letar mycket i sidled. Daniel, han kampar mot Ymer här uppe nu. Försöker hitta en väg upp. Men det är ganska slakt just för tillfället. Det är inte något riktigt tryck i försöken. Nej, det börjar bli riktigt jobbigt mot slutet av pyramiden. Men titta kanske, på Rickard. Kanske, som han kanske. Åh, nära. Han är nära 10 poäng. Wow. Han ser ut att få nöja sig med 5. 5-0 för Rickard mot Daniel. Precis som på plattan så ser Rickard en möjlighet och han tar den direkt. När gladiatorerna Delta och Ymer springer ihop med varandra så blir det en sekund. Och det kör han upp och får de här viktiga 5 poängen. Daniel försöker mot Ymer men Ymer släpper inte till någonting. Ricky, kom! Du testade ju pyramiden i grundomgången. Det kändes som att du lärde dig någonting för du fick ju poäng den här gången. Det var lite mer samspel den här gången. Vem var du samspelt med? Min vän här, Daniel. Ni snackat ihop och hade ni taktik? Yes. Vad gick den ut på då? Ja, inte som planerat, jag ville få poäng. Det är dumt att ha en taktik ihop där han får poäng nu. Ja, riktigt dumt. Men, det är bara köra. Det är bra att ni är kompisar i alla fall. Ja. Ni vet att ni ska tävla mot varandra här. Ja, det är sen, ja. Ja, det är bra. Grattis till 5 poäng. Tack.